Vetlanda Edsbyn. Kommer en högerhörna för Villa Lidköping. Jocke Andersson som skjuter! Då har vi 1-0 för Villa Lidköping. Det blir ingen riktig träff för Jocke. Den studsar in i täcket. Broberg till Ludvig Johansson som skickar den till Björling och Broberg. Och då kommer då Esplund. Oh, det har han ju öppet mål. Han tackar för kaffet och skickar in 2-0. Är det... Vill jag minnas. Kommer målskytten Tim Persson till Eriksson. Persson. Oh, vilket mål! Var tar den någonstans? Den styr in hos Borvall och han är ju chanslös på hälarna. Blir en hörna till tonerna av Thunder. Lindqvist, oh, benparad Timfors och då har vi reducerat. Livsviktig reducering för hemmagänget 1-3. Persson Löfstedt. Han hämtar den lite grann bakom sig. Så kommer det Persson. Skickar den till Jocke Andersson som på tennis skickar in 1-4. Mål igen här, men det... Pekkari. Bra spelat. Fedor Pekkari. Vilket mål för Vetlanda. Och det kommer ju så lägligt. Med en man mindre på isen. Ett finland. Då ska ni veta att Andersson börjar göra mål sent i fjol. Men. Sången är inte över. Här kommer han. Två mål idag dessutom. Och Andersson bandygodis. Joakim Andersson, när vi pratar om Karn så gör han ju vad han vill i Vetlanda försvaret och skickar gänget. Bromberg. Chippar den mot Villén. Villén, får han en chans, Villén? Jajamän! Han rundar Timfors och skickar in 5-3. Nu är Jocke in här. Med en lång boll mot Jocke Andersson och då har han Nurmi kvar bara. Och det fixar väl snett inåt bakåt. Upp i nättaket Esplund som tackar för passningen. Johan Esplund. 3-6 passning. Joakim Andersson. Ja, kanon. Kanonmatch av Jocke och Timfors uppfattar det här väldigt snabbt.